Hej, jag heter Fredrik Eriksson. Jag är lärare på cykeldelen här på, på utbildningen. Jag är till vardags cykeltränare för ett antal olika cyklister, svenska cyklister företrädesvis, både inom mountainbike, landsväg, utförsåkning, uthållighetsdiscipliner. Så ett, ett gäng olika typer av cyklister. Det är, är min träning eller min, min vardag som tränare så att säga. Utöver det så skriver jag en del i ett antal cykeltidningar och andra träningstidskrifter och, och jag åker runt och håller i föreläsningar och, och den typen av, av utbildningar liknande detta. Då. Det här är ju kanske lite mer en, en utbildning på riktigt medan normalt sett så håller jag kanske mer ögonblicksbilder eh, av, av träning så att säga komprimerat på en timme eller något liknande. Så det är jättekul att få förkovra sig lite mer nu som, som det här blir och verkligen få få eldeltagarna deltagarna mycket information så att säga. Jag tackade jag till att vara lärare här på utbildningen för att jag, jag vill sprida cykelsportens evangelium eh, till så många som möjligt och eh, istället för att själv åka runt till varenda människa och knacka på och berätta hur fantastiskt det är att cykla och hur man bör bete sig så är det ju bra att utbilda ett, ett antal apostlar som sedan ger sig ut i landet och, och gör detta åt en så att säga. Efter att jag har hållit mitt moment här i utbildningen så vill jag att deltagarna har fått fått kunskap om vad som finns inom cykelsporten. Även om man inte lär sig allting under en, under en sån här, här helgutbildning så ska man åtminstone få, få reda på vad som finns att lära sig inom cykelsporten och vad, hur man kan lägga upp cykelträning så att man vet lite grann var man ska leta och gräva själv så småningom när man själv jobbar med det med någon adept som håller på med, med cykling i, i någon form. Där. Så att det är väl framförallt målet att försöka vara så heltäckande som möjligt så att man liksom inte lär sig någonting grundligt nu utan får liksom en, en hum om, om det mesta som, som rör cykelträning. Det har varit mitt mål. Bosön som plats eh, tycker jag är rolig för den påminner väldigt mycket om eh, lugnet i Falun där, där jag bor. Att det är väldigt mycket olika typer av idrott och idrottare samlade på en plats och det tycker jag är oerhört stimulerande och motiverande att, att vara på en sån plats. Sen är jag själv kanske inte så ofta på Bosön men eh, de gånger jag är här så tycker jag alltid att det är, det är roligt just för man ser så många olika typer av, av idrottare och, och träningsformer och olika sätt att, att röra sig på och uppskatta allt vad, vad idrott har att erbjuda. Bästa minnet från Bosön som jag har är faktiskt när det gick en deltävling i Sverigecupen i cykelcross här i Bosön. Jag hade bott och tävlat i Holland hela det året och kom tillbaks på hösten till Sverige och körde det här loppet för min, för min tidigare klubb och flera av de, de andra killarna i laget och lagledningen var här och, och Support körde inte loppet utan körde själva då, för det var en landsvägsklubb framförallt. Och jag tävlade själv, tävlat mest landsväg det året och så körde jag den här cykelcross som jag har tävlat mycket i cykelcross också. Eh, startade längst bak och lyckades köra mig upp under hela loppet och, och, och vann till slut eh, loppet. Eh, så det har varit ett väldigt speciellt minne och kul att ha liksom gamla lagkamraterna ståendes med bengaliska eldar genom backarna här borta och så. Eh, så det var superkul. Eh, mina bästa tips för, för cyklister överlag men kanske framförallt de som är relativt nya i sporten är att eh, försöka att träna tillsammans med andra eh, och för, helst då andra lite mer erfarna cyklister i början. För att eh, på landsväg så är det viktigt att lära sig hur man ska föra sig i en klunga och hur en klunga ska föra sig i trafiken och hur, hur man ska bete sig lite med, med väder och vind och sådär som, som cyklist. Och, eh, är man är cyklist så att åka ut i terrängen och lära sig liksom lite det tekniska handhavandet hur man tar sig fram i, i terräng på ett bra sätt det gör man väldigt bra tillsammans med andra och, och och lära av dem så att säga så det tycker jag är viktigt särskilt om man är ny men även erfarna cyklister har, har mycket att lära av andra. Och sen är det ju mycket just alltså cykling är ju en fysisk idrott men det är, ett mycket, det är mycket hantverk också i form av teknik och taktik och sånt där och gärna tänka på det när man, när man tränar att man försöker integrera ja, den fysiska träningen och det tekniska hantverket eh, i sina pass. Så man, man i möjligaste mån får in lite av både, eh, både och i sin träning så man inte bara fokuserar på det ena eller det andra så att säga. Eh, för de flesta cykelgrenar är en kombination av både fysik och, och teknik eh, eller taktik då kanske på, på landsvägar åtminstone på elitnivå. Uh, och sen så tycker jag man ska försöka hitta sin form av cykling för cykelsporten har så många olika grenar och discipliner att, att oavsett om man är en person som uh, framförallt värdesätter lagdelen och sociala delar av av idrottande eller tekniska svårigheter och spänning eller, eller sprint eller uthållighet. Det finns något i cykelsporten med alla grenar som vi har, någonting för alla. Och har man kommit in via via mountainbike så kanske man så småningom går över till landsväg och, och vice versa. Har man kommer in via landsväg så kanske man går via mountainbike till BMX eller något liknande medan man hittar liksom sin form av, av cykling. Då.